Edson försöker göra allt som står i hans makt och lugna ner tempot, går luft. Nu är det spel här. Till slut så lyckas i alla fall Shimoyan. Han är nära att sätta den backhanden på. Så vill jag ta vapengren heller det. För att spela en tredje avgörande, utan vi vill avgöra här och nu. Rutin mot japanska nerver, det är lite svårt, man får se det här nu. Det kan se att han ska få till ett skiljesätt här eller vinna den här matchen. Men man ska aldrig räkna bort honom. Börjar båda två återigen riktiga härliga. Härlig snabb back, riktigt bra. Där spelar han ju helt perfekt uppigen. Spelar bra nu japanen. Bra spel. Bra väldigt spel bra. Utav stor skillnad. Ja, det är bra. Han lurar Appelgren. Han sportsligt, bollen tar på fingret på Appelgren som säger ifrån, men han hade om. Japanen spelar upp sig återigen i mitten av setet tycker jag. Appelgren är med upp till 6-6. Efter det så får japanen. Patrikan, två stycken övertygande set av Shimoyama. Var det tåget som gick här nu för herr Appelgren? Ja, det är inte. Det var nog nästan första enkla missen här på retur som vi har sett från Shimoyama när han får läge och drar till. Som vi ser en liten omväg till att komma till backhand. Nu kanske spela sin egen backhand raka vägen ut mot Shimoyamas forehand för att sen komma ner mot japanens backhand och på det sättet få in backhanden i spel. Segersäker ut tycker jag. Och då skaffar han sig 6 stycken set och matchbollar för att ta 1-0 i matcher i denna andra kvartsfinal till sitt Mariedal. Takanori Shimoyama. Och där är det klart, det blir 9-11, 11-4, 11-6, 11-5 med Takanori Shimoyama.